5 saker en YouTuber gör när han är sjuk. 1. Det första gör jag är att sjukanmäla dig. Välkommen till ABB. På English. Punkt nummer 2. Man måste göra en riktig huskur så att man blir frisk. Men vad är det för fel? Punkt nummer 3 som YouTuber alltid gör när de är sjuka. Man köper någonting onödigt. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är jag sjuk och det är så jävla träligt. Men jag tänkte att vi gör så här. Vi går igenom 5 saker en YouTuber gör när han är sjuk. 1. Det första jag gör är att sjukanmäla dig. Välkommen till ABB. På English. Please press 0. Detta samtal kommer att spelas in. Tryck 1 om du är kund till ABB. Tryck 2 eller dröj kvar om du vill komma till Växa. Ja, hejsan. Jag skulle vilja sjukanmäla mig. Jag har glömt bort vart jag ska ringa. Tack så mycket. Välkommen till sjukanmälanstjänsten. Om du vill veta hur vi hanterar dina personuppgifter, gå till gdpr.mymedhelp.se. For English, press 9. Jag vill inte prata engelska. Knappa in ditt personnummer, 10 siffror. Det är digitalt allting nu för tiden. Jag vill ju prata med någon. Det är svårt att få tag i nummer med stora firmorna. SKF hade ju inte ens något nummer man kunde ringa till. Jag jobbar ju både på ABB och SKF nämligen. Vi går vidare till punkt nummer 2. Man måste göra en riktig huskur så att man blir frisk. Så det är vi nu. Först behöver man ha en mixer, så det har vi här nu. Nu ska vi mixa ner en massa grejer här som kommer göra oss friska. Fast vi har då. C-vitamin är bra. Apelsiner och skit. 2 apelsiner ska man ha. Sen ska man ha en Treo. Och en Alvedon. Vad fan är det för jävla fel på den här förpackningen igen? Så. Sen ska man ha vitlök. En hel vitlök. Alltså en klyfta liksom, inte en hel vitlök, för det går inte. Så. Apelsin. Skalet lägger jag inte i, det behövs inte. Det räcker med själva innehållet liksom. Nu börjar det fräsa i dig. Det betyder att det blir en kemisk reaktion. Fan. Aj, jag håller på skärmen i fingret. Cayennepeppar. Och svartpeppar. Sen ska man ha i broccoli. Blåbär ska man ha i också. Och sen ska man ha i granatäpple. Och hallon. Jag håller på att glömma honung. Honung måste man ha i. Vad fan är det här? Jaha. Så. Vad är det här? Ah.
Hur får man på? Petra! Vad är det för fel? Men vad är det för fel? Hej, hur fan funkar den mixern? Den startar inte. Den vanliga mixen. Ja, den svarta. Den är på. Ja, men ta av och så sätter du på. För då har du väntat något fel håll. Alltså själva kannan. Ska sitta så att handtaget är åt höger. Jaha, hej. Hej. Det är lite vatten. Får jag stå och jobba? Stå och jobba lite så! Det är så vi jobbar det! Sådär. Då borde den vara färdig. Nu kommer vi bli friska som fan. Kallt var det. Åh, fy fan vad kallt det var. Och för fan vad kalla va? Måste hälla i vatten. Varmt vatten kan jag hälla i. Det var sting i den du. Nu blir jag frisk. Så där. Så då har vi försökt att sjukanmäla oss. Alltså tanken räknas. ABB hade ju nämligen liksom digital funktion. Och jag är inte inskriven där. Och SKF hade ju inte ens någon kundservice att ringa till. Så att, men sen har vi gjort nummer två. Vi har gjort en huskur. Och den jag känner att jag har druckit den nu på andningen här. Det luktar väldigt mycket vitlök bland annat. Nummer tre. En youtuber gör när han är sjuk. Det är att berätta en rolig historia. Så det ska jag göra nu. Jag ska bara komma på en. Ja, hallå. Du. Ja. Jag tänkte jag skulle berätta en rolig historia till de här youtube-tittarna. Aha. Men jag kommer inte på någon rolig historia. Nej. Vet du någon rolig historia som jag har varit med om, som jag har gjort, som jag kan berätta om? Gör en story time. Nu har vi berättat en rolig historia, tror jag, för jag spelar in det här före eftersom jag inte har kommit på någon rolig historia än. Men jag hoppas att jag har levererat en rolig historia vid det här laget. Då går jag över till den fjärde punkten i en youtuber gör någon sjuk. Han busringer till någon jävel. Så vi ser. Ring detta nummer, han sköter sig inte riktigt i skolan och försover sig alltid hela dagarna. Ge han en rejäl utskällning. Han ligger och söver nu med, vet du. Hallå? Hallå? Ja, hallå, ja. Hallå? En jävla telefonsvara, jävel. Du får ringa igen. Jag lägger på nu. Så en jävla snorunge telefonsvara, jävel, var det. Folk går i skolan och jobbar och grejer. Hallå? Ja, hallå, ja. Ja, hej. Jo, det var jag som... Det är dåligt, har inte. Är det en likadan jävla telefonsvara jävel som jag ringde nyss? Så är det roligt att ha folk. Och spelar in rolig telefonsvarare. Det är det roligaste de har nu för tiden, folk. Förbannat! Nu har jag fått nummer till någon som jobbar på en golfbana, tydligen. Ingen jävel som... Välkommen till röstbrevlådan. Men, håll käft. Hej.
Är det du som jobbar på golfbanan? Jag tänkte kolla med dig. Jag glömde igår vid hål nummer 9 en påse, med en genomskinlig påse med ett litet vitt pulver i. Om du kunde lämna in den i receptionen så fort du kan. Det är brådis. Jävligt brådis. Tack så mycket, hej. Det här går ju inte. Går inte att ringa till någon överhuvudtaget. Verkar som, för folk ligger oss över. Nu går vi över till punkt nummer 5 som YouTube alltid gör när han är sjuk. Han reagerar på någonting. Så nu går vi till datorn och reagerar. Katthumor. Vad är det roliga? Jag fattar inte. Är det något som fattar eller? Katthumor. Jaha, det är en hundsäng. Hur fan ska jag veta det? Lök i ögat. Humans are complicated. They do things dog can't understand. Like leave. Men håll käft, vad är det för jävla gnäll? Kille följer rånare som försöker fly från platsen. Vad vet du då är du krigen? Vad vet du då är du? Och vad han skyndar sig därifrån. Ja, din lille jävel. Snitchers get stitchers, eller vad heter det? Passar dig, din gubbjävel som fäller folk. Dyngfull kvinna med änglavakt. Men lugn! Oh, jävlar! Vilken jävla galning! Ta det med alkoholen där ute. Kan gå åt helvete. Nej. Kinesisk tjej blir attackerad av bläckfisken. Hon planerat att käka levande. Det kan du ha, din jävel! Ska hålla på och äta. Livet som vuxen. Welcome to adulthood. I hope you like ibuprofen. I don't always scream like a little girl, but when I do, it's because my wife just put her cold on undead feet on my body. Så brudars iskalla jävla fingrar och skit. Världens största soptippar. The size of these garbage dumps is truly unbelievable. Here are the top 10 biggest garbage dumps in the world. Åh, där kan vi snacka. Number 10, the Apex Regional Dump. Och vi får betala 5 spänn för en plastpåse på ICA-affären. 2,200 acres and is the biggest landfill in the United States. The landfill receives upwards of 9,000 tons a day of municipal waste. But it is not at its capacity. It can actually accommodate 15,000 tons daily. The landfill opened in 1993 and is managed by Republic Services. The Apex region. Needless to say, the garbage patch is causing catastrophic effects on marine life. Ja, det vet vi. Det är ett helvete där. Se till att släng sopor där det ska vara och åk till återvinningsstation och skit och källsortera och allt möjligt buss. Det blir bra det. Nu har jag reagerat, känner jag. Nu vill jag inte reagera mer. Det här med att berätta en rolig historia. Jag kommer inte på någon rolig historia för jag är sjuk. Det måste ni förstå. Så vi byter ut den där punkten mot köpa onödiga grejer istället. Punkt nummer 3 som YouTuber alltid gör när de är sjuka. Man köper någonting onödigt. Hopfällbar gimbal för din mobiltelefon. Det måste jag ha. Det har jag ingen.
Jag ska köpa en ny kamera kanske. Jag har inga kameror. Alltså, jag har inga kameror. Jag har mycket kameror som helst. Men jag har ju för fan ingen... 360 Insta 360 One X. Vilken ska man ha? 360, vad menas med det här? Kan man filma runt om? Eller? Försäkra inte. Nej. Minneskort. Dyrt med grejer. Åtelkamera. Vad fan är det? Actionkamera, kompakt format. Solglasögon med inbyggd actionkamera. Vad fan är det? För evigt inte även till direkt med solglasögon. Starta inspelning med ett knapptryck. Filma i full HD. Men gud vad sjukt. Drönare kanske ska köpa. Finns det här? Drönare. Jag har ju en drönare, men den är ju... Vänta lite, ska vi se hur... Är det någon som vill köpa en sån här förresten? Phantom 4. Typ aldrig använd. Jag tror jag gav 13 000 för den. Mavic Pro 2. Och jävlar vad dyr. 15 000 spen. Phantom 4. Den kostar ju för fan 20 000 spänn här. Version 2. Jaha, jag har en version 1 då kanske. Jag kanske ska använda den jag har. Ja, men då beställer jag sån där kamera istället bara. Gimbal till telefon. Jag har beställt en ny... Jag har beställt den här Samsung S20. Eller vad fan heter den? Den ska vara ett sjuk... Då ska vi se då. Tack för din beställning. Så där, då har jag beställt en sån här 360-kamera. Ska vi se vilken förändring den här kommer. Jag har ingen aning om vad det är, men skitsamma. Nu har jag i alla fall köpt den till onödigt. Så nu har jag uppfyllt de här tre punkterna som man gör. En YouTuber gör när han är sjuk. Tack för att ni har tittat. Och till nästa video så hoppas jag att jag hunnit bli frisk. Tills dess så får ni prenumerera på kanalen. Tumma upp klippet och allt vad det heter. Följ mig på Instagram. Det heter jag Jonas Livros. Ni kan även följa min andra YouTube-kanal som heter Money to You. Och min andra Instagram som heter moneytoyou.se. Och varför inte när vi håller på att göra reklam. Gå in på Svenska Guldkorn också på Instagram. Det är faktiskt också min kanal. Och där är det bara roliga klipp. Så det är roligt. Gå in och kolla på det. Ha det bra med er. Hej.